I BASFs fabrik i Rosersberg har vi blivit inbjudna av dig, Sven Titusson, som är General Sales Manager i Sverige. Välkomna. Vad är det du ska visa oss? Jo, idag så har vi tänkt att visa hur vi gör tester inför förbifart i Stockholm. Så vi är, ja, vi har samarbete med olika partner i den här industrin, från betongleverantörer, vi själva naturligtvis som tillsatsleverantörer och experter också inom just själva sprut och injekterings, ja, sprutaxelatorn och injekteringen. Så det är inte, vi är tre stycken som har ett samarbete och testar inför förbifart. Han har bildat en liten pakt här. Det är BASF, BSAB som är undermarksentreprenör och betongindustri. Varför gör man så? Nej, det är viktigt för konstruktörerna att se i slutändan hur de här, hur själva betongen fungerar i sin helhet. Och det, på det här sättet så kan vi visa mycket mer i ett fullskaleprov hur själva betongen blir till slut istället för att visa bitar här och där. Och så är det så att en entreprenör ska handla upp egentligen alla de här tre sakerna var för sig. Sprutbetongsaccelerator, undermarksentreprenad och betong. Men ni kuppar lite här och kommer ett paket. Ja, det skulle man kanske skulle kunna säga. Men det är, i slutändan är det ju upp till dem att bestämma, självklart. Men jag tror vi försöker göra det enklare för dem att förstå vad är fördelar med att använda våra sprutaxelatorer, men också att använda olika partners inom industrin. För BASF är ni stora på fabriksbetong och inom prefa, men undermark har ni inte varit lika starka på tidigare. Nej, det är korrekt. Det är om man ser i svenska ögon, så att säga. Aha. Så att om man ser på globalt och i Europa perspektiv så har vi stor kunskap och produkter inom också under mark, så att säga. Så att vi vill såklart se att det här också, ja, att vi får den, ja, det som vi tycker vi ska ha också i Sverige, så att säga. Vi ska kunna breda den här kunskapen ut till Sverige också. För det kommer hända väldigt mycket under mark i Sverige nu. Absolut. Vad är det du sneglar på för projekt? Nej, det är ju självklart att Sverige är ju ett av världens största, om man ser i alla fall till landet, storlek. Gruvor är väldigt viktigt, men också förbifart som jag nämnde nu. Och sen så är det ju västsvenska projektet som också kommer komma snart. Så det är väldigt många stora infrastrukturprojekt som kommer snart. Nu ska vi snart gå ut och se sprutbetong i verklighet och det här fullskaletestet. Vad vill du se när du kommer ut? Ja, framförallt hoppas jag att det inte är för mycket strul med hur det fungerar så att det stannar upp. Men det har inte varit tidigare. Det har fungerat väldigt smidigt. Och så är det ju väldigt stort att ha just den här sprutroboten. Det var just på vår parkeringsplats här bakom. Det är ganska häftigt att se hela det här spektaklet. Och självklart så hoppas jag sen att proverna visar den hårdhetsutvecklingen som vi eftersöker då på proverna. Håkan Nyqvist, Nordic Technical Manager. Här står vi och det är ganska lugnt just nu, men vad kommer hända här snart? Ja, inom en lite kort stund här så kommer vi fortsätta våra sprutbetongtester tillsammans med BESAB och betongindustri. Och syftet med det hela, det är att egentligen utvärdera tre stycken sprutacceleratorer, varav två stycken är väldigt nya på den svenska marknaden. Bara av dem har testats utomlands med väldigt goda resultat. Vi har jobbat en del med dem i labb, men håller nu på att verifiera i full skala. BESAB är en undermarksentreprenör som har mångårig erfarenhet av den här typen av arbeten. Och det är två olika sorts betong som ni kommer testa era sprutacceleratorer på då? Ja, vi förväntar oss ju att på de här nya stora infrastrukturprojekten i Sverige så kommer man ju att förorda helkrossbetong, det vill säga att i sprutbetongen användas av helkrossat grus. Men det utesluter ju inte att vi också jobbar, att man också kommer att jobba med naturmaterial. Så därför provar vi bägge bitarna. Det kommer också föranleda betongleverantörerna av något annorlunda betongrecept för att kunna klara av de krav och kriterier som ställs på den betongen.
Och ni har tre olika sprutacceleratorer som ni ska prova idag. Ja, vi har tre stycken sprutacceleratorer. Vi har en gammal beprövad sprutaccelerator, Masterock SA168. Och sen har vi då två stycken nya, en som heter SA193 och en som heter SA196. De är förhållandevis nya på den svenska marknaden. Och det kommer vara väldigt intressant att se resultaten från dagens övning. Just nu pågår det då, ska vi säga, uppföljning av de prover som vi har tagit ut tillsammans med den här första betongen som sprutades för ungefär 1,5-2 timmar sedan. Som var den med naturmaterial? Det var med naturmaterial och det som man initiellt kommer att använda på Love-entreprenaden Förbifart Stockholm hos CMC Vianini. Och du vet ungefär hur de här kommer bete sig. Vad förväntar du? Jag förväntar mig faktiskt ganska bra resultat av de här två nya jämfört med de tidigare. I alla fall med avseende på hållfasthetsutveckling. Vi har i tidigare skeden när vi har gjort labbstudier på det här kunnat konstatera att det var 30% kortare bindetider på de här två nya acceleratorerna. Det återstår ju då att se att bekräfta detta i full skala givetvis. Det är inte detsamma som att få det i full skala. Men så vi tittar idag då på ett antal olika doseringar med ett antal olika sprutacceleratorer för att få en fullständig bild av vad vi kan erbjuda våra kunder. I praktiken, vad betyder det här en snabbare sprutaccelerator? Ja, en snabbare sprutaccelerator det kan ju betyda en mängd saker. Givetvis kan vi erbjuda en mer konkurrenskraftig produkt där du kanske kan dosera mindre för att få samma, så att säga, hållfasthetsutveckling på samma tid. Alternativt är att man får en snabbare, kortare tid fram om man doserar lite mer. Vilket gör att den också blir effektivare, vilket entreprenören kan använda sig av genom att gå på och med en snabbare framfart i tunnlarna. Så det finns en hel del intressanta saker. Framförallt att ge oss en bättre konkurrenskraft. Sen är du lite kaxig, för ni har blivit godkända av Trafikverket med injekteringsbetong ganska nyligen här. Ja, det är ju de injekteringsprodukter som så att säga, vi har testat ihop med både Besab och Subterra är idag godkända för användning på Förbifart Stockholm på huvudtunnlarna där. Och där har vi passerat alla nålsögon som överhuvudtaget finns, nu senast i måndags med Besab. Och vi är glada och inte minst stolta över att vi så att säga, har ett godkännande från Trafikverket på de här produkterna, vilket är väldigt skojigt. För det är ni ensam om? Vad vi har förstått så är det så. Och det här är vad Besab säger och det är vad Subterra säger och det är vad Trafikverket säger. Så jag går på vad de säger. Att det ser bra ut kan man väl säga. Förbifart kommer ju att ha tre stora entreprenader med sprutbetong. Hur många av dem kommer använda era produkter tror du? Jag kan ju bara hoppas och tro. Faller de här det här försöket väl ut som är ett första steg på vägen, det är vi bara i farstun än, så kan man ju hoppas att vi har möjlighet att komma in åtminstone på två av de här tre stora entreprenaderna. Det skulle vi vara väldigt lyckliga över att kunna göra. Och även om vi kommer in på en så är det ett fantastiskt resultat jämfört med vår tidigare närvaro i branschen, om man säger så. Där vi kanske finns andra som har varit visat framfötterna. Men vi hoppas att vi har tagit ett stort steg här. Om ni får alla tre? Ja, då får vi väl fira rejält. Men det återstår att se. Och dit är det. Det är en lång väg att gå, om man säger så. Ja.